paper den bit bara så här. Ja, det är därför du inte spelar idag, för du glömde glajorna hemma. Du är degraderad. Ja. Jag var räddad. Save! Bra, bra. Ja, vi ska spela med din bara. I America. Då ska jag... De ska hämta EU-flaggen. Vi är NATO. Det blir. Ja, vi får se vad det blir av tre. Vi testar. Kom igen nu, det är säkert. Gör inte oss besvikna. Dö som idioter, då vet ni att ni hör hemma på den här sidan. Dö som idioter. Ja. Ja, det är bra. Eller en tornado. Oh shit! Nej. Nej, bara till. Har ni sett den norska militären som ska rensa ett rum? Vilken är det? De öppnar står utanför och så öppnar de dörren så ska de slänga in i chockarna. Stänga in dörren och så skjutsar den. Ja, den har jag sett. Startar i huset. Ja. Vad kommer min skrattande som fan från? Ni fuckar nog att den själva. Precis. Again!
varför gör vi det här? Jag vet inte. Är det okej? Ja! Jag flåsar! Ut! För att jag inte vet vad kondition är! Skjut! Det är bara jag som får skjuta! Tagen! Två ner, det är bra. Kan vi spana rätt snabbt? Här kommer en tredje. Bra. Inne. Jag hörde ett klick på pannan, så jag tar det som träff. Det kommer någonting. Håll ut Sebbe, vi ska rädda dig! Jag ska bara se till att den här är maxspänd. Jag tänker göra en dumrusning ner nu. Fullkomlig idiotrusning. Den flaggan har jag tagit hem. Tjena! Ja! Ja, jag tar den! Träffad! Dödar. Drapenträff. Drapenträff. Bra. Såg du dem? Okej. Jag försöker ta mig till den gröna lådan. Då bli med att träffa, det är mitt jobb. Nu är man varm här uppe, så att fingertopparna står. Då ska man bara springa med. Bara ren rörelse. Vi har en av tre. Tack.
Dövan kommer. Nu är vi tre. Bra, ut då. De har vänsterflanken har de tungt. Okej. Game! It was a crack your pants moment. Woo! Så jävla kul. Bra kämpat. Hej fan. Tillbaka med vår flagga då. Hör den är redan tagen, vad bra. Tag på ladda om man vill det. Flyt på sida. Det gör man.